Hej på er. Idag är det 3 december och dagens klipp är önskat av Jesper Ellus och Rickard Karlsson. Det handlar ju om en ganska så ond man. Men även onda måste ju faktiskt gifta sig. Det som sägs i det här rummet stannar i det här rummet. Uppfattat? Bra! Då kör vi. Var är Göring? Göring är sen. Ja, det var ju ovanligt att han var sen. Ja. Skit i det nu. Ah, fan, hej! Ah, Göring, bra! Heil fire! Har du några idéer, Göring? Alltså jag vet inte, det här är lite gjort. Det blir lite snott va? Men på Adolf Eichmanns svensexa så satte vi in en annons i Nazistbladet. Så här. Underlat, säljes, blablabla och sådär. Och sen så hans telefonnummer. Och sen så liksom brakar helvetet löst va? Det blir rena rama Dresden. Det är bara underlat, nej tack, kling, underlat liksom. Så här, det var helt vansinnigt. Ah, han blev tokig! Och det behöver inte vara en underlat heller. Det kan ju vara motorcykel. En kakadua. Fan, det är skitkul. Va? En kakadua. Det är asbra. Liten detalj då. Hitler har ingen kakadua. Men håll käften! Håll fan, man. Ja, dråpligt. Biljard. Vad ska man säga? Nu ska vi öppna dagens lucka. Och det är lucka nummer 3. Som vi finner här uppe vid fönstret. Ska vi se vad som döljs där bakom. Jaha, där ser man ett hakkors. Det passar. Det är jul i universum. Det delas ut paket. Men till snälla barn...